Vi börjar med att repetera anatomin lite snabbt. Längst ner har vi vagina. Öppningen till livmodern kallas livmoderhalsen eller cervix. Den är öppen bara då stoet är i brunst och när hon ska föla förstås. Livmodern har två horn. Här sitter äggstockarna, en på varje sida. Mellan äggstocken och livmodern sitter äggledaren. Den är nästan 20 cm lång. Vi tar och startar i slutet med själva befruktningen, det vi vill åt. I äggstocken finns massor av äggblåsor eller folliklar som är fyllda med vätska. Själva ägget är pyttelitet och simmar omkring in i äggblåsan. Under brunsten växer sig äggblåsan allt större. Nu är det dags för insemination. Spermierna simmar upp till äggledaren. Här lever de i flera dagar. Vi vill ha pigga spermier på plats när ägglossningen väl sker. Nu har hon ägglossning. Den lilla äggcellen färdas ner genom äggledaren. I äggstocken bildas en gulkropp där äggblåsan satt. Vi återkommer till vad gulkroppen är bra för. Själva befruktningen sker in i äggledaren. Om allt gått väl kommer det lilla embryot ner till livmodern 5-6 dagar efter ägglossningen. Stoets brunstcykel är oftast runt 21 dagar. Vi tar och startar just efter ägglossningen. Kommer ni ihåg gulkroppen som bildades i äggstocken? Den börjar producera ett hormon som heter progesteron. Det stoppar stoet från att komma i brunst igen, för nu hoppas ju kroppen på att hon ska bli dräktig. Om hon inte är dräktig produceras ett annat hormon, prostaglandin. Prostaglandinet gör så att gulkroppen bryts ner och slutar producera progesteron. Då kommer stoet så småningom komma in i nästa brunst. Det här sker normalt knappt 2 veckor efter ägglossningen. Det är just prostaglandin som vi ibland ger i en spruta för att korta ner avståndet till nästa brunst. Nu börjar äggblåsen att växa till i omgångar. Nu är stoet i brunst igen. Och nu är det dags att inseminera. Ni kommer väl ihåg att det ville vi göra innan ägglossningen. Nu har hon haft ägglossning. Nu är det bara att hålla tummarna. Inne i livmodern trillar det lilla embryot ut från äggledaren. Det simmar runt i livmodern och letar efter en bra plats. Ungefär 16 dagar efter ägglossningen kan den lilla fosterblåsan ses på ultraljud. Nu är det bara 11 månader kvar så får vi se vem som tittar ut.